Ett tåg har spårat ur efter det kraftiga ovädret. SJ-tåget var på väg från Stockholm till Sundsvall när det spårade ur utanför Hudiksvall. Enligt polisen har urspårningen orsakats av det kraftiga regn och vädret där regnet fått banvallen att rasa. Drygt 100 personer befann sig ombord på tåget vid olyckan. Tre personer ska ha förts till sjukhus och passagerare ska ha behövt vada i en halv meter djupt vatten för att ta sig från olycksplatsen.